Hej, Anna heter jag. Jag jobbar som HR-konsult på Västerås stads HR-center. I våras så rekryterade vi nya kollegor och då blev jag en av dem som fick jobb här. Och nu är det min tur att rekrytera fler kollegor hit, för vi växer hela tiden. Och just nu så söker vi HR-konsulter inom rekrytering, inom arbetslivsinriktad rehabilitering och inom HR-stöd. Och för att trivas hos oss så tror jag att du behöver tycka om variation. För vi jobbar med väldigt mycket olika typer av spännande uppdrag. Jag tror också att du behöver tycka om att samarbeta med andra. För vi är 30 HR-konsulter här hos oss som alla jobbar med samma sak. Med människor och med personalfrågor. Och då är det så otroligt viktigt att vi verkligen hjälps åt. Att vi delar med oss av våra kunskaper. För att alltid försöka nå bästa möjliga möte till de personerna som vi möter i vårt jobb. Så jag hoppas att du tycker att det här låter intressant och att du vill bli min nya kollega. Och jag tänker också att vi ska försöka haffa chefen och se om hon är här så att ni kan få träffa henne också. Häng med! Kom. Hej Anna! Hej! Det är jag som är Anna Gunnarsson, enhetschef här på HR-center. Klart du ska söka jobb hos oss. Vi ses!